man? Jo, man tar två papper. Och jag har nu tagit den här. Och så har jag ritat ut och klippt ut. Sen har jag målat en gul. Och så har jag nu fixat en skrivbok av den. Och den boken, de papperna kan jag ta ut. Och sen kan jag tejpa varenda här hörn. Och sen så längst här bak så har jag kvar den. Sen när man har tejpat runt den, då ser det ut så här. Det ser nästan likadant med att det är tejp. Sen så ska jag visa hur man lägger in den stoppningen så att det blir så här mjuk. Man tar en servett. Lägger jag ihop det så lite som man kan. Ja. Sen så tar man den här. Och så tar jag in. Ja, och sen så. Sen är den ju där inne. Och sen. Den är ju där inne. Den här är ju inte så stor. Men man kan ta ett mer papper. Det bästa är att få. Men om det är, jag säger det till min katt, därför lägger jag ett. Sen så tar jag tejp. Och den tejpen biter rullen. Ser ut så här. Sen så är det bara för man att ha den så här. Riva sönder små delar och sen lägga den så och sen så kan jag göra så här. Sen ser man att